Hej, Martin Stensöt jag. Hej. Jag har en fråga om hur rösträkningen går till i Umeå kommun i valet nu 2022. Ja, vad tänker du rösträkningen? Ja, om det sker manuellt eller om det är maskinellt. Ja, just det, så att säga sent på valkvällen. Mm. Ja, nej men vi kommer att räkna rösterna maskinellt från och med i år. Jo, jag ringde för ett tag sedan och frågade om säkerheten i det svenska valet och rösträkningen. Ja. Och då fick jag veta att all rösträkning sker manuellt ända fram till länsstyrelsen som sammanräknar rösterna. Ja. Och stämmer det att det är så? Absolut, och röstning sker manuellt, det gör det. Valet 2022. Det manuella som visar sig vara det maskinella. Vid tidigare samtal menar Valmyndigheten att all rösträkning sker manuellt. Här är ett klipp från mitt samtal för 2 månader sedan. Hur säkert är det svenska valet? Och finns det verkligen ingen mjukvara som kan manipuleras? Är Valmyndigheten egentligen Skatteverket? Jag ringer Valmyndigheten för att fråga om säkerheten i det svenska valsystemet. Jag vill även veta om det är sant att Valmyndigheten inte kan garantera säkerheten i valet 11 september 2022. Jag vill också veta om regeringen tillskjutit pengar till myndighetens budget. Välkommen till valupplysningen. Du pratar med Amelia. Vad kan jag hjälpa till med? Hej, Martin Stensöt jag. Hej. Jo, jag ringde er för något år sedan och frågade lite om röstsäkerhet och sådär. Mm. Och då fick jag reda på att det inte fanns någon programvara som sammanräknade rösterna i det svenska valsystemet, utan att allting skedde manuellt. Mm. Det stämmer. Men sen hade jag väl kollat upp det lite då. Jag får information skickad till mig från Caroline Abrams som ska räkna röster i Umeå. Hon har reagerat på formuleringen. 11. Räkna alla röster. Efter att röstmottagningen har avslutats klockan 20.00 ska alla röster räknas till dess att alla val är slutrapporterade. Planera arbetet utan att spilla tid, samtidigt som det förstås är viktigt att ni är noggranna. Fastna inte i något av momenten. Räkna bara om valkuverten en gång vid eventuella fel, det vill säga totalt 2 gånger. Valsedlarna räknas med den nya valsedelräknarna och ska inte räknas manuellt. Länsstyrelsen räknar om alla röster vid den slutliga rösträkningen och kan då reda ut eventuella kvarstående fel. Följ instruktionen i handledningen avsnitt 6 och 7. Alla omslag ska förseglas och även valkassen ska vara försluten. Den sista formuleringen är anmärkningsvärd. Vad innebär det att Länsstyrelsen korrigerar eventuella felaktiga rösträkningar? Tänk om det är Länsstyrelsen som gör fel. Vi tar det igen. Länsstyrelsen räknar om alla röster vid den slutliga rösträkningen och kan då reda ut eventuella kvarstående fel. Jag ringer tillbaka till Valmyndigheten. Välkommen till Dietens växel. Ja, hej. Jag har en fråga om säkerheten i svenska valet 2022. Är det så att du ringer in ifrån en kommun till oss eller vad gäller saken? Nej, jag Eller är ett parti eller privatperson. Privat är jag. Säkerhet säger du. Skulle du kunna utveckla lite mer när det gäller det? Är det någon form av... Nej, hur rösträkningen går till och sådär. Okej. Vänta kvar så kopplar jag dig till valupplysningen. Välkommen till valupplysningen. Du pratar med Susanna. Hur kan jag få till? Hej, Martin Stensöt jag. Hej. Jo, Hur kan jag hjälpa dig? jag ringde för ett tag sedan och frågade om säkerheten i det svenska valet och rösträkningen. Ja. Och då fick jag veta att all rösträkning sker manuellt ända fram till länsstyrelsen som sammanräknar rösterna. Ja. Och stämmer det att det är så?
Absolut, och rösträkningen sker manuellt, det gör det. Vad sa Det är du? inga maskiner som rösträkningen sker manuellt av rösträknare. Det stämmer. Och det gäller även valet 2022 då? 11 september? Absolut. Det finns inga maskiner som räknar, utan det är folk som är anställda då, som rösträknare av Länsstyrelsen som räknar rösterna. De räknas ju preliminärt först i vallokalen när den har stängt den 11 september. Räknas som preliminärt 2 gånger och sen så räknas som hos Länsstyrelsen också. Och det är alltid manuellt som det sker. Och manuellt, det betyder att det är människor som räknar, eller? Ja, men precis. Det är människor som är anställda under valperioden som rösträknare. Så vem som helst kan ansöka om det och gå en utbildning hur det går till. Och det gäller alla distrikt i Sverige då? Ja, det gör det. Det är på samma sätt. Mm. För att i till exempel Umeå kommun då? Där står det att valsedlarna räknas med den nya valsedelsräknaren och ska inte räknas manuellt. Förlåt när du säger det igen. Nu vet jag inte riktigt vad det är för något. Ja, det är en egen broschyr, Valmyndighetens handledningar, valen 2022. Ja. Punkt 11 där, räkna alla röster. Där står det, valsedlarna räknas med den nya valsedelsräknaren och ska inte räknas manuellt. Vet du vad, jag ska kolla med en handläggare på Valmyndigheten. De kan nog svara på den här frågan mycket bättre än vad jag kan. Okej, det var dit jag ringde. Det var nämligen dit jag ringde. Ja, okej, du har kommit till valupplysningen. Vi svarar på när, var, hur kan jag rösta? Jag har tappat mitt röstkort och så vidare. Okej, men jag ringde till Valmyndigheten och ställde den här frågan och då blev jag kopplad till dig. Jaha, okej. Då har de kopplat fel. Men jag kollar själv. Om du bara dröjer en sekund ska jag se om det finns någon på Valmyndigheten. Jag kan koppla dig. Du tror att de har kopplat fel alltså? Ja, jag tror det faktiskt. Jag tror att de kopplar till... Vi är valupplysningen. Vi hjälper Valmyndigheten med de enklare frågorna. Som, var är min röstlokal? Var kan jag gå och rösta när jag har det öppet? Och så vidare. Sådana frågor. Så det här... Jag känner inte till allt det som du tar upp där när det gäller Umeå och så vidare. Så om du bara dröjer en sekund ska jag se om det finns någon på Valmyndigheten som kan ta din fråga. Tack så mycket. Tack. Ditt samtal har parkerats. Vänligen dröj kvar. Hallå? Ja, hallå? Ja, jag ska ta och koppla över till en handläggare på Valmyndigheten nu så att du kommer till rätt person. Tack. Ja, tack. Ha en fin dag. Detsamma. Jag kopplas tillbaka till Valmyndigheten och Mette von Krusenstjerna som jag talat med tidigare. Välkommen till Valmyndigheten. Du pratar med Mette von Krusenstjerna. Hej, Martin Stens heter jag. Hejsan. Jag fick höra att du hade frågor gällande rösträkningen och mjukvaruprogram. Ja, precis. Tillbaka till dagens samtal med samma person. Ditt samtal har parkerats. Du pratar med Mette von Krusenstjerna. Jag har tagit över ärendet. Hej, jag tror vi har pratat förut. Jag heter Martin Stensö. Okej, hejsan. Jag ringde idag till Valmyndigheten. Ja. Och berättade vad jag hade för fråga. Och så skulle jag bli kopplad. Och så blev jag kopplad till valupplysningen. Och så ställde jag min fråga. Och fick ett svar som inte stämde överens med min information. Och då sa hon att jag hade blivit felkopplad. Och nu har jag hamnat hos dig. Och då tänkte jag att jag kan ställa den frågan till dig. Absolut. Det kanske till och med var så att det var du som jag pratade med som sa att all rösträkning sker manuellt i det svenska valet. Nej, jag har inte pratat med dig nu. Ja, det var 2 månader sedan. Ja, det sker manuellt. Det kan jag, även om jag kan inte säga om det är mig du har pratat med. Nej. Men det stämmer att rösträkningen sker manuellt. I alla distrikt i Sverige? Ja. Och det gäller även 2022? Ja. Och hur ser du på eran punkt 11 i Valmyndighetens handledningar?
Valsedlarna räknas med den nya valsedelsräknaren och ska inte räknas manuellt. Det där är ingenting som Valmyndigheten har tryckt eller skrivit. Vi kan gå in och kolla på den om du vill. Mm. Då ska vi se. Vilken handledning är det du är? Är det kommunernas handledning eller är det länsstyrelsens handledning? Kommunerna. Nej, då går vi in och tittar på det. Kapitel 11. Ett ögonblick bara så ska jag... Du har ju din redan framme så jag måste in och ta fram din bara. Ja, självklart. Jag bara säger vilket kapitel. Ja, jättebra. Det tackar jag för. Jag hittar dit. Kapitel 11 handlar om utbildning i kommunernas handbok. Okej. I den bilden jag har så står det 11, räkna alla röster. Nej, kommunens handbok som ligger på valcentralen så handlar kapitel 11 om utbildning som handlar om utbildning av röstmottagare och valnämndens ansvar kring detta. Ja, okej, men det är alltså sidan 12 av 15. Ja, då är det någon manual kanske. Då får vi se, för det här är inte handboken i så fall. Ja, det är alltså Valmyndighetens handledningar, valen 2022 står det på framsidan. Och sen så tror jag att det står Umeå kommun i grönt och sen så utbildning. Så att Umeå kommun har ingenting med, det är inte Valmyndigheten. Då får du kontakta Umeå kommun. Okej, men det måste ju komma från er. Lyssna här hur de har skrivit. Nej, det kommer inte om det står Umeå kommun, då är det Umeå kommun. Okej, så då kontakta Umeå kommun. Men du menar... Det var inte deras tryckta material. Du menar att de har hittat på saker om rösträkningen som inte stämmer. Då borde ju det vara jätteintressant för er. För det skulle ju innebära att de fuskar i Umeå. Jag säger absolut ingenting sådant. Jag säger om du har tryckt material som det står Umeå kommun på, så vet Valmyndigheten inte av. Vi har inte det tryckta material och då får du kontakta Umeå kommun. Ja, men kan jag läsa upp texten så kan ju du avgöra om den är falsk eller inte. Det kan jag inte göra. Jag tänker inte göra en sådan bedömning. För du får ta upp det med Umeå kommun. Men den är jättekort, den är bara 6 rader. Kan jag inte få läsa den snabbt så kan ju du säga om det är någon som har försökt lura mig. Men det kan jag inte svara på för jag har inte den manualen eller det tryckta materialet hos mig. Så att du läser upp någonting för mig. Okej, men då frågar jag så här då. Då frågar jag så här istället. Vad har ni för riktlinjer för kommunerna i valsedelräkningen? Eller räkningen av valsedlarna? Att man räknar sina valsedlar. Kan du skicka över det till mig? Om du mejlar det till mig? Nej, du har ju i handboken för kommunerna så finns det, ska vi se i kapitel, här kan vi se hur rösträkningen går till. Ska vi se. Jag tror till och med att vi har manualen. Det är det jag menade, men jag trodde om det var manualen du läste från innan. Alltså när röstmottagningen har avslutats klockan 8 så ska rösterna räknas. Fram till dess att alla valtyper är slutrapporterade, va? Ja. Och så ska man planera arbetet utan att spilla tid. Ja, alltså det här, du sa ju att det stod Umeå kommun. Så det är ju en skrift som de själva har skrivit i så fall. Jag kan inte uttala mig om Umeå kommun skrivna manualer. Nej. Men däremot så har ju vi manualer för röstmottagningen. Manual för valnämndens mottagning på valnatten. Till exempel. Vi har manual för registrering av förtidsröstning. Vi har manual för, nu ska vi se. Men kan du skicka dem till, mejla dem till mig då? Nej, men du kan gå in själv på valcentralen.val.se. Ja, okej. Men då så bara så jag förstår det rätt här. Och då ser du vad Valmyndigheten har för manualer. Så jag bara förstår det rätt. Det förekommer inga valsedelsräknare i det svenska valet 2022. Alltså maskinella valsedelsräknare. Just det här att allting räknas för hand
sen så kan det ju vara att vissa, när man räknar det för hand och man kör igenom, så kan det läggas i, om du tänker såna pengaräknare. Och sen så buntas det efter. Så först räknas det ju för hand, eller så läggs det i såna pengarsedelsräknare. Eller så använder man fingertuter. Ja, men då är det ju inte... Då är det ju maskinellt. Nej, det är inte maskinell räkning. Det är ju fortfarande manuell. Det är ju fortfarande så att det går igenom flera händer. Och efter det är ju där jag menar att det kan skilja sig väldigt mycket mellan kommunerna. Att de lägger det i en sedelsmaskinsräknare som används banker för sedlar. Och så kör de igenom och sen en person efter som kontrollräknar. Men det är ju kommunerna som hanterar. Mm. Ja, men ni kan... Det är även länsstyrelsen. Jag tycker ju att det är väldigt märkligt formulerat. Alltså när man ringer och får svar av er och sen så är det helt annorlunda i deras text. Men det är såklart jag ska ringa dem. Men du får kontakta Umeå kommun om det. Men tanke på att vi har inte... Såna sedelräknare får man ju använda, men det är ju inte maskinell räkning. Men det räknas med fingertuta innan det också. Men det kom du på nu mycket senare att det kan ha med det att göra, eller? Det sa du inte i början av samtalet. Nej, men i början av samtalet så frågade du mig om den här texten. Och den här texten var skriven av Umeå kommun. Och därför ber jag dig att kontakta Umeå kommun. För vi har ingen skrivning om, vi rekommenderar ingenting. Vi skriver att det ska räknas manuellt. Det vill säga att det är en handhavande, en person som räknar ihop. Okej, då är det en olycklig formulering av, om det skulle vara så att Umeå kommun har skrivit att de inte ska räknas manuellt, så är det en olycklig formulering av Umeå kommun. Så tolkar jag talar inte om deras text, men tack för att jag inte har den texten framför mig. Men däremot vill du så kan du mejla in den texten till valadm. Eller så registrator@val.se. Så kan du få ett skriftligt uttalande om det önskar. Det går jättebra. Ja. Men då tackar jag, så ringer jag Umeå kommun och kollar vad de håller på med där. Ja, men gör det. Ja, absolut. Kommer inte hon chefen som har utvecklat Valid från Umeå universitet förresten? Som en sak. Förlåt? Hon som var chef under utvecklingen av Valid, kom inte hon från Umeå universitet tidigare? Jag har inte uttalat mig om det, har jag inget svar på. Nej. Hon heter Annette Billing. Här är mer info från juni. Eller man avslutade det. Så har det varit väldigt många olika företag inne. Jag tror att de som jobbar nu senast när det heter B3 IT. Jag får mer information om företaget via en Facebook-kompis. Det visar sig att vd i B3 har kopplingar till både Ericsson och det kontroversiella universitetet. Som har varit med och hjälpt till att göra små förändringar. Det har kommit en ny lagförändring över hur man ska trycka. Ha en bra dag. Tack så mycket. Detsamma. Tack så mycket. Hej då. Jag ringer Umeå kommuns växel. Välkommen till Umeå kommun. Hej, Martin Stens heter jag. Hej. Jag har en fråga om rösträkningen i valet nu 2022. Och era handledningar, er manual av utbildning av rösträknare. Vi ska se. Ja, valkansliet. Jag har en arbetsledare där. Samordnare eller utredare. Jag kan koppla in till valkansliet för att höra hur de... Ja. Varsågod. Tack. Valkansliet, Tord-Leif Hansson. Tidigare har SVT intervjuat Tord-Leif Hansson. Vi har utökat faktiskt antalet valbyggnadsvärdar som vi säger. Eftersom vi har ett antal valbyggnader som vi kallar det för. Där vi har väldigt många valdistrikt så att säga, på samma fysiska adress. Och då ska ju väljaren känna sig välkommen och inte behöva fundera men vilken är min vallokal, var ska jag gå nu någonstans. Utan då har vi personal som hjälper väljarna till rätta när de kommer. Tillbaka till samtalet med Tord-Leif Hansson från valkansliet Umeå kommun. Hej, Martin Stens heter jag.
Hej. Jag har en fråga om hur rösträkningen går till i Umeå kommun i valet nu 2022. Ja, vad tänker du rösträkningen? Ja, om det sker manuellt eller om det är maskinellt. Ja, just det, sent på valkvällen. Mm. Ja, nej men vi kommer att räkna rösterna maskinellt från och med i år. Det är första året som vi kommer att göra det. Okej. Med sådana här, ja. Mm. Med vad då för något? Alltså... Ja, men vi har köpt in speciella valsedelsräknare. Okej. För att snabba på det här förloppet. Nu är det ju 3 val så det blir väldigt mycket valsedlar att räkna. Mm. Så att det är för att snabba på och slippa ha röstmottagarna så att säga, jobba hela natten. Ja. Så att det ser vi fram emot att kunna göra. Så de lämnar lokalen då? Ja, de gör ju precis som vanligt. Det är bara att deras, så att säga, proceduren efter att vallokalen har stängt tror det går lite fortare. Men annars är det ju precis samma sak som tidigare. Det ska utsprättas kuvert och läggas i partihöger och så vidare. Den enda skillnaden är ju att de då istället för att räkna varje valsedel så låter de maskinen räkna det när man har fördelat dem på partier. Vad är det för personal kvar då när de går hem? Då ska det vara 5... Alltså, tänk på kvällen där. Ja, när alla har gått hem. Och det är 5 personer som är kvar. Sen när man räknar är man 5 personer. Okej, från olika partier då, eller? Nej, absolut inte. De har ingenting där att göra, utan det är vår personal som räknar. Kommunens personal är inte någon inhyrd Securitas eller något sånt? Eller? Nej, utan rösträkningen den sköts ju av våra röstmottagare. Mm. Men för att jag ringde för någon månad sedan till Valmyndigheten och valupplysningen, båda de instanserna som jag inte riktigt förstår skillnaden på. Men i alla fall, de säger ju att all rösträkning sker manuellt i Sverige. Och att det enda som inte sker manuellt är när det går till Länsstyrelsen. Absolut. Ja, det är ett manuellt förfarande när man allting är manuellt förutom att det vi gör det vi räknar ihop dem. Istället för att sitta och blada 1, 2, 3, 4, 5 så är det en maskin som gör det här. Är den uppkopplad till nätet eller? Nej. Det är ju så att säga den är inte uppkopplad någonstans utan det är så att säga bara en räknemaskin så att säga. Sen jämför vi ju det. Vi har ju avprickningarna i röstlängden så det ska ju stämma. Den förs ju manuellt och då vet man det här är det 1260 personer som har prickat i röstlängden och då ska ju antalet valsedlar stämma. Okay. Vissa kan ju vara ogiltiga och så vidare men så att sen när vi räknar ihop allting ska det ju stämma. Så att om någon skulle ha manipulerat de maskinerna så skulle ni upptäcka det direkt? Nej, men de är inte manipulerade. De är ju inlåsta i vårt förråd. Vi har provkört dem allihop och de stämmer. Vi har provkört med exakt ett visst antal valsedlar och provkört dem. Men de manipuleras inte. De är ju inlåsta i vårt förråd. De var manipulerade. Ja, men jag tänker när de köptes in. Tänk om det är Putin som har lagt in programvara så att de räknar annorlunda. Men det är ingen programvara. De räknar antalet, förstår du. De räknar inga partier och ingenting. De räknar antalet. Jo, jag förstår det. Jag förstår att de räknar antalet. Ja. Men det måste ju finnas någon krets i den. Det kan ju inte vara en helt mekanisk maskin 2022. Nej, men alltså den räknar antalet sedlar och då vet vi hur många sedlar vi har för vi har ju prickat manuellt i röstlängden. Då jämför vi ju det med antalet som då har räknats i valsedelsräknare. Ja, men vad skulle hända då om 100 blev 200 istället? För att någon har manipulerat den programvaran, skulle ni upptäcka det då? Ja, men naturligtvis. Vi visar ju hur mycket som är prickat. Det är ju röstlängdens markeringar. De är ju förda för hand under dagen. Och så, du vet, man prickar och så lägger man ner då i valurnan. Så då har ni redan räknat alla röster? Ja, det är så man gör. Och sen plockar man ju upp de här valkuverten, sprättar dem och sen då lägger dem i högar, fördelar dem på partier. Det gör man så här manuellt. De personer som är kvar i lokalen. Och det är ingen som kan byta ut valsedlarna då när personalen har gått hem? Nej, men personalen går inte hem. Nej, rösträknarna. Personalen tar ju med sig allt material, förseglar det i speciella säkerhetsportar
skriver under dem, sen åker vi då till, i vårt fall blir det till länsstyrelsen. Ja, precis. Och lämnar in allt material på kvällen. Och de kvitterar till sig vårt material. Sen gör ju de den slutgiltiga sammanräkningen. Det vi gör är ju en så kallad preliminär sammanräkning på kvällen. Och det gör de i det här Valid då? Ja, det vet inte du. Vi ringer ju in. Sen hur det där går till, det kan inte jag svara på. Vi får ju en speciell blankett och så ringer vi ett telefonnummer då. Där vi så rapporterar in, nu fick det och det partiet 10 och så många röster. Ja, men, på kvällen när vi har räknat. För jag reagerade i era manual här från Umeå kommun, utbildning tror jag att det står på framsidan. Det kanske blev en olycklig skrivning där, för det står så här: valsedlarna räknas med den nya valsedelsräknaren, med de nya valsedelsräknarna och ska inte räknas manuellt. Det blir ju lite... de ska inte räknas så 1, 2, 3, 4 utan de ska räknas. För det blir ju liksom raka motsatsen till vad jag som privatperson när jag ringer till valmyndigheten säger, att allt sker manuellt. Då ser det lite märkligt. Ja, allt sker ju manuellt. Det är bara att vi har en maskin som räknar antalet. Allt sker manuellt, men det är maskinellt. Då förstår jag. Ja, den räknar ju antalet valsedlar istället för att vi ska titta på 1, 2, 3, 4, 5 så räknar maskinen upp. Och det här, tror att det här gäller i alla kommuner? Nej, det är inte alla kommuner. En liten kommun som har väldigt få valdistrikt och väldigt få... de räknar säkert fortfarande för hand, det tror jag säkert. Men i de flesta större kommuner så där har man haft länge, många kommuner, väldigt länge. Och vad sa du i början där? Att det var både, är det bara kommunalvalet eller är det båda valen? Som det nej, det är alla 3 valen naturligtvis. Som vi. Men vi har fortfarande i alla 3 valen har vi ju den kontrollsiffran. Vi vet ju hur många valsedlar vi har tagit emot och som ska finnas i urnan. Det är ju liksom det som vi jämför mot. För det vet vi, det har vi liksom, det är ju fört helt manuellt och sen summerar man ju det. Ja, men tack. En liten kuriosa bara. Jag tror hon som jobbade på det företag som utvecklade det nya valsystemet Valid. Hon kommer faktiskt från er kommun, från Umeå universitet innan. Okej. Ja, där ser man. Ja, men du får en jättebra dag och jag tackar för dina svar. Jajamän, bra. Tack, hej. Hej. Se även mitt tidigare samtal. Länk i videons kommentar. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stenså.